Så, ska du visa vägen, Kenneth? Du menar att de har stått i några tusen år? De har hunnit akutveckla. Det handlar bara om tid. Det är mysigt. Det går inte att köra ner den som vanligt kanske. Va? Det går inte att köra ner den som vanligt kanske. Det var nummer två idag! Aj. Helvete! Han går istället, det var en dum chans. Jag kommer förbi på din högersida för dig. Tack! Fy fan vad jävla... Stoppen får nog justera sig. Vad fan är det då? Vänta, bakåt. Ja, bak. Det är kedjan som hoppar. Ja, det är kedjan. Stoppen är nog inte vad som står. Nu har jag bara... Stopp på den. Ja, jag tror den slutar i bakväxten lite. Ja, men det är bara inne där, det är bara att dra ner den först. Jag ska släppa därifrån. Jag kan hålla, ska jag hålla? Eller ska jag släppa? Det är så fantastiskt. Jag kan lysa för dig. Där. Är den inåtböjd där nu? Hä? Den är inåtböjd där eller ser jag så grann? Nej, den är. Eller också är det... Trampa lite och så lyfter jag. Jag får helt enkelt prova det.